Jag heter Tony. Finns det några snälla barn här? Tony, förlåt dig! Det är helt otroligt! Varenda liten kotte har varit och köpt en gran. Nu ska vi dricka glögg på våren glasade altan. Har vi någon prinskorv, skinka och pastej? Nu skiter fantomen ner sig. Vi pussar snurren, visst är det helt.